Vi har ju minerallagstiftning i Sverige. Vet du vad den innebär? Alltså? Jo, det är ganska lustigt. Folk kan komma från hela världen till Sverige. Till Norrland framförallt. Och kolla lite. Och så tar de den och hittar. Har du inte tänkt att det är lite lustigt? Lite märkligt sådär. Alltså man kan komma från varsågod som helst och så kommer man. Oj, här jävlar. Ja, men det tar jag då. Det kan prospektera. Man måste säga pax. Pax är mitt. Ja, visst, det var ditt. Koppar. Ja, för fan. Så zink. Guld till och med. Ja, visst. Ja, men du måste paxa. Pax. Ja, det är inte helt gratis. Det är det faktiskt inte. Det finns ju ingen gruvskatt. Men det finns en mineralavgift. Vet ni hur mycket den är på? 2 promille. Allt du tar upp. Och ska, alltså du får ta upp hur mycket du vill och så betalar du 2000 delar av värdet. Så går det till. Ja, vi har ju som sagt, någon säger så här, är det riktigt klokt det där? Ska vi verkligen ha det på det sättet? Och vad får vi för svar då? Bakåtsträngare! Alltså hur kan ni hålla på och gnälla och sånt? Inse att det är ju före för hela samhället att kommer folk utifrån, investerar, de får ihop hjulen, anställer folk. Det blir ju skatt betalt. Ja, i Luxemburg då, men... vi får BRB, bruljans. Alltså, vi får julen och större i Sverige. Det är fantastiskt bra! Så, jag har funderat på det där. Jag håller faktiskt med. Jag tycker vi ska till och med utvidga det där. Vi ska... Det får gälla hela Sverige. Inte bara gruv, utan allting! Allting! Kom bara! Så man kan som tänka sig scenen då, kommer en sheik från Dubai då, till Stockholm, går runt och kollar lite grann och så. Ja, vad är det där? Det ser ut som en golfboll, en stor golfboll. Ja, det är Globen. Ja, Globen, ja. Ja, den kan passa bra med min golfbana i Dubai. Alltså. Kan jag ta den? Ja, bara, du måste... Ja, just. Pax! Ja, det kanske är dyr, vad kostar det? Eller i gamla stan så går en Texas-miljardär, oljemiljardär går upp där och så kommer han. Oh, that's a beautiful building. Vad är det för huskåk där? Ja, det är Kungliga slottet. Ja, men passar perfekt hemma på ranchen. Alltså, kan jag ta det? Ja, men pax! Jajamensan, för tusan, det är bara... Men då blir det protester. Då börjar stockholmarna vakna. Fasen alltså, nej, Kungliga slottet, det är ju våran grund, i våran kultur och urgammalt och fint och nej, så det går ju inte, men vad säger vi då? Bakåtsträvare! Tänker ni nu, tänk Kungliga slottet, har ni fattat hur stort det är? Har ni sett hur stort det är? Tänk och flytta till Texas, vad gör man? Man sågar upp i små pusselbitar, märker varenda bit och plockar ner det, sätter upp på lastbilar, för tåget går ju inte för det. Lastbilar kör över hela Sverige till Göteborg, ombord på fartyg, upp mot Amerika. Djuren snurrar, arbetslösheten försvinner, folk kan anställa, BNP stiger. Era bakåtsträvare, eller hur? Va? Jag var i Stockholm och tänkte, fan, men vi har ju en urbefolkning då. Vadå för urbefolkning? Ja, en kille med trumpet där. Ja, det är vaktparaden. Förlorar jobb. Vaktparaden försvinner. Du måste fatta, det är synd om dem då. Ja. Jag säger bara till slut. Jag kommer tillbaka senare, men jag säger bara till slut. Tänk på vaktparaden. Tack för mig.